Ja, som jag alltid brukar säga. Jag brukar alltid börja med ja. Varför gör man det för? Det är gammal vana, det här med ja. Ja, ja just det. Nu är man här, ja. Live, igen. Får vi se om det är någon som kan bekräfta att det här ligger live ute. En liten tumme eller någonting, vad som helst. Så ser man ju om det ligger där. Där det ska ligga. Ska vi se, under tiden kan jag ju ta och roa mig med att se om det känns som att det ligger live. Ja, där kom en tumme från någon. Helt fantastiskt. Ska jag ta och dela det här då? Det första jag ska göra det är att jag måste dela ut det här. Ska vi se innan jag sätter igång. Nu ska det ut på, ja, kanske knapptryckarna, vem vet. Ja, det tycker jag. Sen borde det gå ut på Pandoras Ask 2000. Det är ju en fantastisk segersida alltså. Men som de tyvärr har minimerat. De där grabbarna som minimerar. Nu ska vi se här. Ska vi se om det är någon mer ställe här. Ja, det tycker man kanske. Kanske man skulle ta till den lilla sidan med 12 000 medlemmar här nu på. Oj, oj, oj. På den sidan där vi samlar upp alla som är med och röstar på Facebook. Synd inte alla har Facebook, för att den maskinen är trevlig. Den är inte 100% skitbra, men ja, det är ju Facebook. Men den är rätt bra. Så där så når vi 12 000 till. Sen skulle man kunna sitta här och dela ut till alla pensionärsföreningar, bensinupproret eller bränsleupproret som det heter. Och allting. Men jag tycker ni som tittar nu kan göra det. Dela det här allt vad ni orkar till alla sidor och grupper som ni bara känner. Alltså det är då det får genomslag, va? Så nu idag då tänkte jag ju ringa till regeringskansliet igen. Och se lite igen. Jag har 5 frågor. Jag skulle skrivit ner dem egentligen här, tänkte jag. I texten här, men det blir så dumt då när man gör det, för att då måste man ju hålla sig till manus. Det kan inte jag göra. Jag är inte en sån kille. Jag är tyvärr inte en sån kille. För det blir inte alltid det man har skrivit ner. Ibland kommer nya tankar, nya funderingar som på något sätt konkurrerar ut de gamla funderingarna. Lite grann. Eller kanske lite bättre. Kanske 2.0 av någonting som var 1.0 innan, så blir det 2.0 under samtalet liksom. Så att det är svårt, och ja, det är svårt att göra det. Då ska vi se. Då tänkte jag ringa till, ja, till regeringen och kanske riksdagen också, vem vet. Men regeringen är i alla fall viktigast just nu, tycker jag. För det är lite frågor om de här, ja, vaccinpassen och, ja, vad ska man säga? Nej, jag vet vad jag ska säga. Jag har skrivit ner det. Ska vi se här. Nej, jag börjar nu. Annars blir det för långdraget. Ja, men hejsan, hejsan du. Jag tänkte höra med dig. Ja, vem är det som har hand om... Vilka är det som sitter och funderar ut de här grejerna, de här nya reglerna som är? Vilka är det som sitter i, vad ska man säga, i beslutsrollen där? Du tänker på corona i restriktioner? Ja, överhuvudtaget, nutidens... Jag kopplar dig till Socialdepartementet. Ja, men du, då kommer man till att vara mörker, va? Är det inte så? Det här är coronateamet. Jaha, hur länge har de öppet då idag? 4. Oj, oj, oj. Från klockan? 1-4 vardagar. Okej, okay. Och du tror man kommer fram på den telefonen? Ja, det tror jag. Oj, oj, oj. Jag gillar dig. Varsågod. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Corona-teamet, ja. Det lät något.
Man kanske skulle börja träna på munspel. Det tar rätt länge att lära sig, har jag hört. Men då hinner man kanske bli riktigt bra då, innan de svarar. Innan de svarar. Eller gör. Oh. Nu. Nu. Wow. Eller inte. Vilken luring. Ja. Mm. Corona-teamet, ja. Hoppas de vet mer än 113-13. Det är ju tveksamt. Ja, just. Ja, de svarar. Corona-teamet, ja. Mm. Jag kan tänka mig att det är rätt många som ringer in. Och har frågor. Undrar hur många de är i coronateamet? Måste jag fråga. För det är 10 miljoner människor ute som undrar liksom. Om de är under 1000 pers, då lär jag få sitta här hur länge som helst. Nej, det håller inte. Nej. Nu kör vi igen. Det funkar inte. Vad är det för något upplägg? Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan, hejsan. Jag blev kopplad alldeles nyss till en evighetsmaskin som heter Corona-teamet. Och där satt man ju ett tag och ingen svarade. Däremot böte ton och sådär. Så man trodde man kom fram. Men det var en liten luring bara. Mm. Men det är inte egentligen dem jag vill ha tag på. Utan hur många är de i Corona-teamet, vet du det? Nej, det vet vi inte här i Växjön. Ingen aning? Nej. Okej. Okay. Sitter de på regeringsbyggnaden eller sitter de i det sån här ut? Ja, det gör de. Det gör de? Byggnad. Ja, ja. Okej. Okay. Är de 1000 pers eller är de 100 pers? Okay. Nej, det kan jag inte svara på. Okej, okej. Okay. Ja, men vi säger så här då. Skulle man kunna få prata till exempel med de som har hand om lagar och sånt där hos er? Vilka är det? Ja, men lagar inom vilket område? Ja, lagar där man begränsar folks rättigheter, om man säger så. Överhuvudtaget, om man säger så. Är det justitiedepartementet, tror du det? Kan det vara något annat? Ja, absolut. Det blir... ska vi se här. Är det någon speciell där som du tycker är väldigt laglig? De är inte så lagliga alltid, tycker jag, men... Någon som är laglig... Jag får läsa lite här nu. Mm. Företagshemligheter. Företagshemligheter, har ni sån också där? Nej, jag bara läser. Okay. Jag ska läsa. Okay. Det var en rolig titel annars. Finns det någon som heter regeringshemligheter? Har du någon sån gubbe som har hand om dem? Nej, inget sånt. Inget sånt. De skulle ju vara väldigt intressanta att prata med annars. Och sådär.
Justitiedepartementet är väldigt bra någon där. Jag har ju någon som heter Johan Lars Jansson, men han höll på med polisen och passfrågor, men det här är ju vaccinpass till exempel, det är en sak, men det är inte vaccinpass bara handlar om, utan det är just begränsningar av folks rörelse. Ja, men det är just det numret vi kopplar till då. Och då är det underhallen gren. Så det är därför vi kopplar till det här numret, ja, som inte du kom fram tydligen. Fast de gömmer ju sig, vet du, så effektivt. För att normalt sett om man vill ringa till socialdepartementet, då svarar en väldigt trevlig kvinna. Så hon är otroligt trevlig. Därför antagligen har hon fått jobbet bara på grund av det. Hon heter ju Yvonne Mörke, va? Ja, och hon har ju... Det är taskigt att säga att hon inte har någon koll, för det har hon säkert. Men de som har satt dit henne på den platsen har ju väldigt bra koll. För att hon är så trevlig, så man, om man är arg när man ringer in så är man glad när man slutar prata med henne, för hon är fantastisk, va. Men man får ju inga bra svar för hon är inte insatt i frågan, om man säger så. Mm. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Så kan det bli. Så dumt, va? Ja, det är det att jag läser samtidigt som jag lyssnar. Ja, ja, ja. Det är vad jag kan göra. Jag är kille, vet du, så jag har svårt för sånt där, ja. Antingen läser eller lyssnar. Jag städar samtidigt också. Så. Det också? Ja, ja. Oh, jävla. Sitter du hemma och jobbar? Det gör du kanske? Ja, det gör jag. Det gör vi nästan alla här. Helt underbart. Det gör jag med. Jag sitter också hemma och jobbar. Det har blivit det nya normala. Men snart har man inget hem, vet du. De säger ju där, Davos säger de så här att... Du kommer inte äga någonting, men du kommer vara lycklig ändå. Då tänkte jag höra, ska de dela ut piller till allihopa då? Så jag blir lyckliga liksom. Man kan ju sitta på en stubbe och käka piller, då blir man jätteglad. Har jag hört. Ja, vad vet jag. Vad vet jag egentligen? Ja, alltså jag hittar ju ingenting speciellt här. Ja, någon som har hand om det här med till exempel att begränsa. Det måste ju vara någon som har hand om sånt, tycker man. De är ju så många där uppe. Någon måste väl ha tilldelats den grejen. Att begränsa oss, om man säger så. Mm. Men Micke Damberg, han var ju chef förut för justitiedepartementet, eller hur? Ja, ja, ja. Men jag kom på här nu, en kommunikatör på social bör ju kunna svara. Vi försöker här med Lisa Truedsson. Ska vi säga bara socialdepartementet, bara kolla här. Lisa Truedsson. Truedsson. Ja. True Edson. Ja, det låter ju som både true, det är sanning, och Ed, det är ju skitbra. Så att Lisa True Edson. Det är skitbra namn. Den tar vi. Ja. Ja, tack så mycket. Hej då. Den du. Ja, det är ju helt underbart. Det här är Ulf Bejerstrand. Jag har mycket sämre namn än ditt namn, för Truedsson. Ja. Det är ju både sanning och ed. Ja. Fast du är ju inte son. Hallå, hur kan jag hjälpa dig? Ja, det kan man ju faktiskt undra, va? Det kan man undra. Och jag ringer. Jag sitter mitt i smeten, kan man säga, av artisteribranschen, va? Vi har Sveriges största förmedling som heter Nöjestorget. Med 11,500 artister som just nu tycker att livet är typ på upphällning på något sätt. Och då undrar man så här lite grann. Det är det här. Är det någon speciell person som har hittat på att vi måste ha restriktioner och såna här små, ja, eventuella pass eller vad det heter. Jag vet inte. Men är det någon speciell som... Vaccinationsbevis? Ja, det heter det kanske. Såna här covidpass eller vad det heter. Är det någon speciell person? Är det Magdalena som bestämmer det själv? Eller är det en liten grupp människor som... typ sitter där och bestämmer saker ihop? Ja, det är beslut som har bereds på regeringskansliet och på inrådan då av expertmyndigheterna. Okay. Är det någon särskild restriktion eller smittskyddsåtgärd du menar? Är det just de här vaccinationsbevisen? Nej, både och. Alltså, det är så här, va? Jag jobbar ju då med artister och sånt, arrangörer och sånt. Mm. Och ingen vet riktigt vad är det sista som gäller. Och då tänkte jag, om det är någon som beslutar det här och som verkligen... eller vet du så mycket om det här så att du kan säga... så du kan svara på ett par, tre frågor bara. Det går fort som fasen. Då slipper jag terrorisera. Ja, men jag kan absolut utifrån det tillgängliga... Ja. Och du är ju ärlig också, eftersom du heter Truedsson. Ja, just det. Införs idag den 12 januari. Vi ska börja nu så här. Idag är det den 12 januari. Får jag fråga så här, är det någon ny restriktion idag som inte var igår? Ja,
När kom den förra restriktionen? Om den här kom den 12, när kom den förra? De förra restriktionerna infördes 23 december. Är det senaste? Jag hade förmått vara någonting i förrgår också. Kanske inte var. De här restriktionerna som träder i kraft idag den 12, de tillkännagavs i måndag den 10. Så det är kanske det du tänker på. Ja, det är det jag tänker på. Man vet ju inte riktigt vad som tillkännages och vad som när det verkligen slår in och så. Men du menar att den 12 januari... Snabba ryck. Det är snabba ryck, ja. Ja, det är bra. Nej, men det är bra att någon har facit på det här, för jag har ju inte det, vet du. Men då 12 januari säger jag, det har gått en månad nu sedan den förra smällen här. Och då tänkte jag så här, vad är det som gäller idag egentligen? Ja, från och med idag gäller för allmänna sammankomster och offentliga tillställningar inomhus. Mm. Om man inte har vaccinationsbevis så får man max vara 50 personer. 50 personer, okej. Okay. Mm. Men med vaccinationsbevis kan man vara över 50 personer. Okej, men nu, om man får inte vara med än 50 personer, men om allihopa har haft corona? Det har ingen bäring. Det är inte det, för de har ju mer skydd än de som har haft det här till exempel vaccinet, va? Gällande regler så finns ingen bäring till om man har haft corona eller inte. De har inte tänkt på det liksom, kanske? Jag vet inte. Det är den bedömningen som görs att den smittskyddsåtgärd som man kan tillämpa om man vill samla fler personer det är att använda sig av vaccinationsbevis. Och det är ju bara bevis på att man är vaccinerad, inte om man har tillfrisknat eller om man har tagit ett PCR-test. Okej, som andra ord, så om man har haft corona, om man säger man har en förening till exempel, vi som har haft corona kanske den heter, då kan jag vara med i den faktiskt, vi har också haft corona. Det var inget bra, det var inget kul alls. Men det är inget kul, det kan jag lova det. Men om man nu är med i föreningen för vi som har haft corona då till exempel, och ska vi ha årsmöte och vill gärna vara 300 pers, då får vi inte ha det alltså inomhus? Nej, inte om ni inte tillämpar vaccinationsbevis. Nej, just det. För det är det som många inte vill göra. Och jag kanske är en av dem som inte gör det heller. Men vet du varför jag inte tar vaccinet? Nej, det kan du inte veta. Det är en dum fråga. Nej, men det är ju faktiskt för jag tror att jag kan bli sjuk av vaccinet. Precis som de som tar vaccinet, de tar ju det för att de tror att de kan bli jättesjuka av coronan. Så egentligen är det ju samma sak, va? Vi vill inte bli sjuka. Men skitsamma. Vi säger så här då. Som andra ord, om man är 300 pers som har haft corona och har antikroppar, då får man inte ses mer än 50 pers om det är inomhus. Nej. Då har jag uppfattat det rätt. Det är jättebra. Då antecknar jag det. Då har jag svar på den frågan när någon frågar mig. Så har vi nästa då. Om man har vaccinpass, hur mycket får man vara då inomhus? Hur många? Om du har vaccinationsbevis. Jag tror att det ska vara... Just det finns en Folkhälsomyndigheten önskar att man endast max får vara i så fall 500 personer. 500 personer. Men det kräver en 500, men det kräver en lagändring och det bereds just nu. Okay. Men så det är inriktningen från Folkhälsomyndigheten. Okay. Kan man lita på vad de säger? Och det är då på offentliga tillställningar. Om det är en privat fest så behöver det sänkas till ungefär 20 personer i den här önskan då. Och idag är det 50. Jaha, så att om det är på en krog så är det 50 pers, men om det är privat så är det 20? Nej, på en krog då så ska det ner till 50 personer, men det är ju sittande. Jag kan skicka dig en bra punktlista där allt det här framgår. Ja, det är så skönt att bara höra någon som säger det. Jag tror jag har någon dyslexi eller något sånt här konstigt. Jag kan inte ens stava till namnet. Men vi säger så här, alltså är 20 pers då, om det är privat man vill ha ner till, privat fest? Okej. Men då tänkte jag så här, om med vaccinpass så får man vara upp till 500 pers. Men nu är det så här att de som har vaccinpasset, de har ju det för att de är vaccinerade. Är det en, två eller tre sprutor man måste ha för att få vaccinpass nu? I dagsläget är det två doser. Två och då doser. Ska det vara inom en viss, de måste vara tagna inom en viss tidsram. Okay. Men det kommer ju att uppdateras till att man är fullvaccinerad när man har sin tredje dos här. Okej. Okay. Men varför funkar inte en dos för? För vaccin brukar man väl alltid köra en dos. Tänk om man skulle ta en mässlingsspruta och så här,
nej, det funkar inte, du måste ta en till. Och så säger de, nej, det funkar i alla fall inte, du måste ta en till. Mm. Då tänker man det är så här, många vaccinationer som kräver flera doser. Ja. Och vaccin mot covid-19 är ett av dem. Till okay. exempel, ja, men om du tar vaccination mot TBE eller stelkrampen, ja. Det behövs fräschas upp. Okay. Och det ser man ju att ta andra och tredje dosen ger större och starkare skydd mot. Corona. Fast det här var ju så att från början sa de aldrig att man skulle behöva ta en andra dos. Det kom ju liksom som en överraskning för att de som tog första sprutan, de fick ju också corona och kunde dö och ha sig. Men sen kom man på då att då tar vi en till. Och så kom man på det hjälpte inte det heller, då tar vi en till. Och frågan är, om de var så säkra på att det här var så okej, okay, då tänker jag i alla fall så här, hoppas de är lika säkra på att det inte kommer skada folk längre fram. För jag menar, vi lever ju år efter år, va? Vi har satt in saker i kroppen som kanske inte ska vara där. Och om de är säkra på att det ska hjälpa och samtidigt är de säkra på att det inte kommer skada oss i framtiden. Då tänker jag så här, om det nu inte hjälper, då hade de ju fel i den gissningen. Kan vi vara säkra på att de inte har fel i den andra gissningen också? I så fall är det en global tragedi, eller inte för älgen och lejorna och de andra grabbarna i skogen. De kommer tycka det är kanon när vi försvinner, va? Men det kan ju bli så stort så att vi hela högen bara tuppar av en dag helt enkelt. Det kan ju bli så om man har lite otur. Men du, det skiter vi nu. Men jag tänkte på det här med 500 pers, va? Mm-hmm. Om de nu kan ha corona, men de säger ju att de som har vaccinerat sig, de slipper att känna symptomen. Mm. Så det betyder att om du går in 500 pers på ett ställe, och det är helt lagligt och alla är jätteglada, så kan liksom 300 av dem ha corona som smittar. Men ingen känner symptomen, ingen nyser, ingen hostar, ingen har ont i kroppen. Då är ju det ännu farligare. För förut var det ju så att då hade man ju signalement på sjukdomen, va? Brottet gick ju att identifiera på något sätt. Men det gör ju inte det om man har, liksom, förstår du? Man smittar ju liksom in under radarn, kan man säga. Mm. Och, ja. Och sen, tänkte de inte på det heller, tror du? Det är inte ditt fel. Jo, det tror jag absolut. Och alla de här restriktionerna är framtagna med att man vill skydda befolkningen mot svår och allvarlig sjukdom, lidande och död. Men ändå låta samhället till viss del, alltså man vill inte stanna allting på en gång. Nej. Och skillnaden, det är ju sant att man även kan sprida smitta om man är vaccinerad. Men man är inte lika, man drabbas inte av lika svår sjukdom. Så att om du bara träffar andra som är vaccinerade, så smittar du ju bara andra vaccinerade och ingen som är ovaccinerad. Mm. Och därmed kan drabbas av svår sjukdom och sedan, som sedan belastar sjukvården. Ja. Men man tänker det är då en del på, av resonemanget. Ja, men jag tänker då på att de kan ju gå in på de här stora. Du vet, jag gör ju stora konserter och sånt, va? Det är ju mitt jobb. Okay. Det är därför jag ringer till dig. Jag måste få reda på vad som gäller. Men om man går in då massor med folk som är vaccinerade, då kan ju de smitta varandra hur mycket som helst. För att ingen vet ju att den andra är smittbärare. Mm. För att det syns inte på dem och det hörs inte eller någonting. Mm. Och då är det farligare egentligen när man tänker efter. För att normalt sett, som jag var till exempel när jag fick corona här. Eller vad det heter. Mm. Eller vad det är för någonting. Det vet ju inte heller vad det är. De har inte isolerat viruset. Mm. Så det är lite grann marigt när de säger att det här är vad det är. För att ingen vet vad det är. Men det är alltså, när man blir som jag var, då går man ju inte ens ut. Jag kunde inte ens gå ut. Jag låg i sängen och mådde som en gammal bäver som höll på att dö. Mm. Så att, ja, fy var det. Det var faktiskt för jävligt. Men då vet man ju det. Jag har corona och jag går inte ut, va? Men om det är så att, om någon annan hade sett mig, en kompis till mig som jag spelar med, Mattias, han var här och hälsade på mig och han tittade på flera meters avstånd och sa, du ser ju för fan bedrövlig ut, du ser ut som du håller på att dö. Och förstår vad jag menar? Och de här gubbarna, när de springer ut då, som är smittade, då kommer folk att hålla liksom 100 meters avstånd. Men när en kille som har fått det här vaccinet, va, som det heter, då vet man ju inte om han är sjuk eller inte. Är inte det mycket läskigare, inte det mycket farligare egentligen att släppa ut sådana tidsinställda bomber? Ja, jag hör vad du säger. Det gäller ju fortfarande att hålla avstånd och vid minsta symptom testa sig. Ja, men om man inte har några symptom. Man har fått vaccet och är trygg i det. Ja, då gäller det att hålla avstånd. Även då? Ja, alla ska hålla avstånd och de som är ovaccinerade ska särskilt tänka på att hålla avstånd och inte befinna sig på liksom, offentliga miljöer. Men om jag har haft, men jag till exempel, ja, men säg nu jag själv, jag heter Uffe. Tjena. Och jag har haft corona
Skulle inte jag kunna gå ut? För jag har ju antikroppar som är mycket, mycket, mycket bättre. Mycket bättre än de som är vaccinerade. Jag tror det är 3 gånger mera skydd har man av sitt egna immunförsvar. Va? Inte det, borde inte jag få gå ut och gå på bio och dansa hambo eller vad jag ska göra för någonting? Nej, enligt Folkhälsomyndigheten så är det inte så att genomgången sjukdom är ett starkare skydd Det förstår än vaccinationer. Ja, de säger så. Det förstår jag att de säger så. Men frågan är det inte konstigt att jag som har antikroppar, att jag inte kan röra mig på samma ställe som någon som är vaccinerade? Är inte det konstigt? Om man tänker inte på lagen nu, för att lagar kan man ju stifta hur som helst. Jag menar, det fanns ju lagar förr i tiden som var helt horribla. Va? Men vi börjar komma åt det hållet att lagen finns men ingen förstår varför riktigt. Va? Och då blir det konstigt. Och då bör man tänka på varför lagen finns. Vi hoppar från det här med 500 pers inomhus till utomhus. Vad händer då när man är utomhus? Nej, men utomhus finns inga sådana regler om vaccinationsbevis. Okej, okay. Får man samlas hur många som helst där? Jag tror inte att det finns en högre gräns, men all sorts trängsel ska man ju undvika. Även utomhus. Okay. Men det är ett virus som sprider sig snabbare inomhus. Okej, okay. Men hur funkar det då utomhus, om man säger så? Som nu den 22 så ska det vara en väldig massa människor. Jag kommer inte vara där, för jag är tyvärr upptagen. Jag ska gigga då, vet du. Men den 22 kommer det vara massor med folk i stan och samlas på en gigantisk demonstration. Den största som jag tror någonsin har varit i Sverige, faktiskt. Den kommer bli i samma klass som de som är i alla andra länder i Europa. Yeah. Som man aldrig får reda på. Du vet om att det är gigantiska demonstrationer, va? Runt hela Europa. Varför nämner inte media det förresten? Varför gör de inte det? Du, det vet jag inte. Jag hade ingen aning om att det skulle genomföras. Okay. Så att det kanske inte har fått något genombrott i media. Nej. Varför gör de inte det? För det här är jättestort. Man undrar ju alltid varför de inte... Det vet jag. Jag har ingen aning om den medialogiken. Ja. Men utomhus finns det inte sådana lagar. Det finns ju andra regler liksom, vad man får demonstrera och sånt där. Ja, och polistillstånd hit och dit. Men de här smittskyddsåtgärderna gäller främst inomhus. Inomhus, precis. Det där sprids det här viruset. Okay. Inte nära. Okay. Så man står nära varandra utomhus då sprids det inte? Jo, det absolut skulle jag tro. Men jag tror enligt de här expertmyndigheterna så är det just inomhus där man bör har de här smittskyddsåtgärderna. Men de här expertmyndigheterna, jag ringer ju ibland för att fråga dem, för jag måste få, du vet, jag har ju 11 500 pers liksom, som alla undrar inte, men säkert 2000 av dem hör av sig hela tiden nu. Jag har ju inga svar. Men så jag ringer ju ibland de här så kallade myndigheterna. Jag frågade FHM till exempel hur många experter de har på riktigt, och det menar jag sådana här forskare, alltså sådana som verkligen vet. För att man kan vara expert på sidan om man säger så, men forskarna borde ju veta. De sa, vi har inga forskare alls, vi tar bara in deras vad de tycker. Och då frågar jag, tar ni in alla de här forskarna som tror att det här är farligt för oss? Och då sa de, nej, det gör vi ju liksom inte riktigt. Alltså vi tar ju in de som har att vi måste skydda oss och så. Då tar man bara in ena sidan. Men vi säger så här, du. Nu grundar man ju hela den här nedstängningen igen då på PCR-testerna. Är det inte så? Vad menar du? Att man ser ökad smittspridning? Ja, det är väl PCR-testerna man använder då. Ja. Vet de här tjejerna och killarna som har bestämt det här nu att CDC i USA som gjorde det här mandatory godkänt, de hävdade nu, eller hävdade, står på deras hemsida till och med, och de har begärt av FDA då, som det heter på amerikanska, lite amerikanskt sådär, att de ska ta bort, de är alltså förbjudna att använda från med 1 januari, det är liksom typ 12 dagar sedan. Men vi fortsätter i Sverige att använda PCR-tester fast de har kommit fram till att de inte är tillitliga där borta. Är det så att vi använder dem fortfarande då?
Ja, vi använder fortfarande PCR-tester vad jag vet. Ja, jo, men så är det. Jag pratade med FHM och de sa det. Men hur kan det ske då att för myndighet, jag tänker riksdagen och regeringen, speciellt regeringen då, de måste väl läsa tidningen också. Och sen måste man googla in på hemsidor. Och när CDC, det är stort. Jag menar, en liten kaffeavdelning på CDC, det är lika stort som hela FHM liksom. Eller vad heter det? Ja, just det, Folkhälsomyndigheten. Ja. Så att det måste ju finnas någon kännedom om att man inte använder PCR, vanliga PCR längre. För att det var inte tillförlitligt. Alltså det är samma sak där. Man tänker, de som beslutar, det hade varit jättekul att prata med någon av dem. För att det är ju synd att du skulle behöva svara på mina frågor när jag ringer här och är skitjobbig. Så att, okej, men det är i alla fall PCR-test. Nej, men vi har en öppen, du är kopplad till mig eftersom jag jobbar med kommunikation i de här frågorna. Ja. Och vi sammanställer vilka frågor vi får in och sen tas det vidare till den politiska ledningen. Så att jag noterar här i frågan att du lyfter det internationella ifrågasättandet av PCR. Du skriver ner det här menar du, så du kommunicerar åt andra hållet också? Ja, men vi för en generell logg över vilka frågeställningar som kommer in, underbart, vad som berör allmänheten. Du är viktigaste personen, du är nyckelbärare kan man säga. Faktiskt då. För då får man prata med någon som det jag säger nu kan eventuellt påverka någon på andra sidan, med andra ord. Ja, självklart. Ja, helt jävla underbart. Okej, då tar vi nästa fråga. Jag har bara tre kvar, så det är kort. Mm. Ska vi säga, vad står det? Jag kan knappt skriva. Jag är så gammal så jag kan knappt varken skriva eller läsa. Vet du? Så jag är snabbt. Nu ska vi säga, vad står det här egentligen? Så här, hur blir det när reglerna byts ut? Ja, just det. Som lika ofta som när man byter underkläder står det här. Men det beror på hur ofta man nu byter underkläder. Killar gör det nästan aldrig, men tjejer gör det varje dag, va, minst. Men här kommer det. Tänk om ett fotbollslag, va, hade nya regler typ varje match nästan. I varje fall varje månad. Det skulle bli skitsvårt att spela då. Liksom. De skulle inte riktigt veta när det blir straffspark eller hur man får göra. Nudda bollen med handen eller sådär. Va. Förstår du vad jag menar? Det blir ju lite, fotbollsspelare har det i sig, va, hur systemet funkar. Och så kör de allt vad de orkar, va, och blir hjältar och sådär. Va. Men tänk om de skulle få nya regler, typ inte bara en gång, men hela tiden. Mm. Hur blir fotbollslaget då? Tror du det blir ett lag då? Eller tror du alla kommer springa förvirrade på planen? Och så lite böter också om man gör på fel sätt. Va? Det är ju det som är grejen. De får böter om de sparkar åt fel håll. Tror du det skulle fungera? Nej, vad taskigt att säga så här. Men det här är mest bara för att jag är så trött på den här grejen som har hänt nu. Jag är så trött på att de kommer med nya regler hela tiden. Det finns ju stor frustration och det är ju något som påverkar alla. Det är ju ingen som vill stänga ner hela samhället. Det är verkligen ingens intresse. Och besluten kommer snabbt eftersom det här viruset ändrar sig snabbt. Ja. Den här smittspridningen som vi ser efter jul till exempel är ju går över alla scenarier. Ja. Med beräknat eller tidigare beräknat. Men om man vill ha liksom en känsla för vilka restriktioner som kan komma och vilka som kan avvecklas, så finns det en plan på regeringens hemsida som heter regeringens plan för smittskyddsåtgärder som ligger på startsidan, kan man hitta den. Fast de där döljer. Finns det liksom steg 1, steg 2, steg 3. Man kan få lite viss transparens om vilka restriktioner som är möjliga. Men du, håller du med mig om en sak? Att man går in på hemsidor, spelar ingen roll om det är regeringens hemsida eller om det är Ikeas. Ja, Ikeas är ganska bra faktiskt, för de vill ju sälja prylar. Men det känns ibland som att regeringen inte riktigt vill sälja sina tankar. För man, inte bara regeringen, det gäller ju alla liksom. Det gäller ju även riksdagen. Man har så mycket information på de här sidorna så man hittar liksom inte. Det måste du hålla med om, att det är mycket information, att det är nästan lite för mycket. Så att det blir lite svårt att hitta vad man vill veta. Liksom. Absolut. Ja. Det är ju 12 departement och det är massa som händer hela tiden. Men på startsidan regeringen.se så finns det längst upp en stor lila puff. Och där hittar man regeringens plan för smittskyddsåtgärder. Och där finns både det som gäller idag och den plan som finns för vilka restriktioner som kan komma vid ökat smittspridning. Och hur man ska då se den avveckla dem. Men det här som nu som sprids i samhället, va, speciellt bland kulturarbetarna som jag känner till. Jag känner inte till alla, va? Jag har inte jobbat i gruvan, inte vad jag vet i alla fall. Kanske i förra livet, vem vet. Men inte det här livet. Det här livet spelar gitarr och sjunger.
Hur vet vi som är kulturarbetare att det inte blir ännu värre? För att med facit i handen, om man läser historieboken, trots att det är bara vinnarna som skriver historieboken, så var det rätt taskigt på 40-talet och 30-talet och alla andra tal innan dess. Då vet man ju liksom inte riktigt var slutar det här, för det blir ju värre och värre. Alltså det blir sjukare och sjukare allting. Och den här oron som är här ute på att nu är det fan över faktiskt. Det är folk som tar livet av sig. Nu är jag en poliskompis som säger så här, en polistjejkompis. Hon säger så här, tänk att de inte skriver i tidningarna att vi är ute och skär ner folk från taken hela tiden. Folk som tar livet av sig hela tiden. Och då tänker man så här, va? Ja, det är tragiskt. Va? Men här är ju alltså, det här har inte kommit från ingenstans. Det här är ju regler och paragrafer från regeringen och riksdagen som gör att det är omöjligt att försörja sig. Många kan inte försörja sig idag. Och kan du inte försörja dig, då går du till socialen. Och går du till socialen, vet du hur många som får hjälp i Hässelby-Vällingby-området? Det är så här mitt emellan Östermalm och Kista. Liksom. Hur många tror du får hjälp av 10 stycken som går till SOS och säger jag har inga pengar, jag funderar på att köpa mig ett rep bara. Jag skulle behöva 100 spänn till det. Mm. Hur många av dem får pengar till ett rep av de 10 tror du? Det vet jag inte. Jag kan säga så här, 9 blir nekade. Mm. Och vad gör de då? Och det här är någonting som inte regeringen tänker på, utan jag tycker ibland känns det som att de lever i en egen bubbla. För att jag vet att det är mycket jobb att sitta. Jag har suttit med i kommunen i 4 år, va, i Stockholm. Och jag vet att det är mycket jobb med det. Men samtidigt då, mitt under när folk har ett helvete här ute för att bara, du vet, att överleva och fixa och dona, så tar man och höjer sina egna löner med 3000 spänn. Det är inte ditt fel, du har inte gjort det. Men jag bara menar, hur tänker de? Va? Det är det som, och vi här ute förstår inte hur de tänker. Och det roligaste av allting, vi förstår inte hur de tänker. Men det roligaste är alltid, de förstår inte hur vi tänker. Och då ska de representera oss. Mm. Det är konstigt, eller hur? Den grejen skulle du kunna ta inåt, om du vill. Fråga dem om de verkligen känner att de förstår hur vi tänker. För det tror jag inte de gör. Nu, vi tar nästa. Nu är det nästan färdigt. Nu är det bara 3 rader kvar. Du är ovanligt trevlig faktiskt, också, tycker jag. Är du gift? Nej, skojar bara. Ska vi se här. Jag är så gammal. Jag är 67 bast. Det är helt galet, va? 67 år. Det kunde man inte tro liksom, att man skulle bli en gång i tiden. Men det blir det, man. Full fart. Ja, full fart är det. Är det inte den nedmonterade sjukvården som är det största problemet? Eftersom man hänvisar till den hela tiden. Är det därför vi inte ska liksom gå ut och sådär? Är det för sjukvårdens skull? Bara för att den är ju nedmonterad. Den är ju borta liksom. Vi har ju en riktigt bristfällig sjukvård just nu, kan man ju säga. Är det den största anledningen till att man ska hålla på med de här restriktionerna? Trycket på den vården som finns idag är ju stort. Och det är ju en stor anledning till att de här restriktionerna behövs. Så det är sjukvården som är egentligen den största stötestenen alltså? Ja, det är människors lidande, hälsa och död främst. Och sen är det trycket på sjukvården som är ju stort. Men om vi säger så här, människors lidande och hälsa och död och allt det här. Borde inte det vara frivilligt att om man är riktigt rädd för att bli sjuk, då stannar man hemma liksom frivilligt? Det gör man ju. Jag har folk som stannar hemma jättemycket, men nu är de skrämda för att stanna hemma. Då stannar de inte hemma frivilligt, utan de har fått på sig massa med konstiga omen och... Jag vet inte om det går då eller vad det är för någonting, men de stannar hemma. Men normalt sett så stannar man ju hemma när man känner att nu kan det vara farligt att gå ut, va? Och sen så går man ut när man känner att det är okej att riskera att bli sjuk. Det är ungefär som att segla, vet du. Om det börjar blåsa och åska och blixtarna slår ner överallt, va? Då är det ju bara de som tar risken, chansen. De åker ut och seglar, jag är en av dem. Jag älskar att göra sånt. Men då får jag stå med ett kast också om blixten slår ner i min mast, va? Men om jag inte vill chansa, då stannar jag hemma. Men nu är det ju så att nu är det lagar och grejer som ska bestämma allt det här. Och då ramlar ju hela samhället ihop, va? Och om det är sjukvård... Vi har ju byggt mycket av de här restriktionerna på liksom en förtroendebaserad modell i Sverige med rekommendationer och råd. I andra länder har man ju använt sig av starkare restriktioner. Men i Sverige har vi det här traditionella förtroendet mellan... Människor, jag litar på att om du skärper dig så skärper jag mig. Men det krävs med det snittläge som finns idag så
krävs de här smittskyddsåtgärderna. Men smittläget som vi har idag, det sker ju genom PCR-tester som man har stängt av i USA nu, där de kommer ifrån. Mm. Och även han som skapar dem, han heter Kerry Mullis, det visste du va? Kanske Kerry Mullis, har du talat om honom? Det har du gjort va? Eller inte? Jag vet inte. Nej. Okej, Kerry Mullis i alla fall, det var han som gjorde dem. Man kan ju inte hålla reda på allt. Fan, det är ju skitmycket namn överallt. Men vi säger nu, Kerry Mullis, 1992 tror jag han gjorde det och fick Nobelpris för det. Och han sa 2019 att de här grejerna kan man inte använda för att mäta om man har ett speciellt virus i kroppen. Så de är inte gjorda för det, så det funkar inte. Nu tog det ju för sig 3 år innan CDC och FDA förstod det. Så nu har de stängt av det. Men nu fortsätter man ju att mäta den här smittgrejen med en grej som inte fungerar. Och då blir det ju konstigt. Det är ungefär som att ta in bilen på en bilbesiktning och så direkt när du kommer ut så lossnar ratten liksom. Det tänkte vi inte på. Men då, det här blir så konstigt då, för att om sjukvården är nedmonterad, det är det ju, det vet vi om. Det vet vi verkligen om, för det fanns ju 5000 någonting, eller det var 6000 IVA-platser på 60-talet och nu finns det bara 500-600. Och det är klart att då, om det blir en stor epidemi då, om det blev det då på 60-talet, då kanske det var piece of cake, för då kanske det kom in 2000 IVA-patienter av 5000 platser. Men nu när vi har 500 platser, då kommer det in 2000 igen, säger vi. Det kanske är en normal siffra. Och då är det ju helt kaos va. Så att, men är det ingen som har tänkt på det, att man tar in mer personal då? Jag tror att alla resurser som finns i sjukvården har kallats in under de här senaste åren. Det har ju varit ett enormt tryck. Men har inte utbildat sjukvård. Det har inte blivit så många, för att det finns ju i Sverige väldigt mycket sjukvårdspersonal som har slutat och gör annat nu. Hur får man in dem, tror du, i... Jag har ju nämligen svaret där. Hur tror du att man skulle... Jag vill inte vara taskig mot dem, men hur skulle du göra för att få in en massa ny personal som är dugliga och kunniga i en sjukvård? Hur skulle du göra om det är kris? Men pengar är väldigt bra. Ja, exakt. Du är ju smart. Håll i det här. Du är lika smart som jag. Nej, men jag tänkte så här. Du vet, de här riksdagsgubbarna får väl 71 eller 72 eller 75 000 i månaden. Va? Skulle man ge de här personalen som håller på med riktigt arbete där ute. Du vill säga, för jag menar verkligen riktigt arbete. För när jag satt i kommunen, jag tycker inte det var riktigt arbete. Jag tycker vi satt och lekte sandlåda hela tiden. Men när man då, om man då skulle ge dem, säg till att alla de här sköterskorna och de som sysslar med alla de här stackars människorna, att de fick 70 000 i månaden. Det hade ju stått folk på kö, vet du. Det hade blivit så mycket folk så det finns inte. Och Karolinska nya, det borde ju ta åtminstone en hel lands befolkning ombord. För det är så stort va. Så att jag blir förvånad när de säger att sjukvården, för det är det de hänvisar till hela tiden. Det är att sjukvården går på knäna. Men då säger jag, men du, res dig upp då. Res upp sjukvården, det är inte så avancerat. Och maskiner finns ju att köpa. Hela världen är full med maskiner och man behöver maskiner och skalpeller och magnesyl eller vad man behöver. Mm. Nu kommer vi till sista frågan då, så ska du få göra något annat sen. För du måste väl till slut göra något annat. Ska vi se här. Här har vi den. Jo, så här är du. Många här ute då läser ju väldigt mycket på nätet va. Och det känns ju ibland som att, alltså jag vet inte om riksdagen och regering mörkar. Det här får du gärna föra vidare till dem. Fråga om de mörkar. Mm. Och gör de det, kan du hälsa från mig att det borde de sluta med detsamma. För att du vet, de är ju nere i Davos. Du vet var Davos ligger. Jag vet inte själv var Davos ligger, men jag vet att det finns ett ställe som heter Davos. Och det känns jävligt dyrt i alla fall. Det känns som ett ställe man inte har råd att åka till, om man säger så. Och därifrån finns, där finns ju ett ställe som heter World Economic Forum, va? Känner du till det? Mm. Ja, det sa inte den förra killen jag pratade med på Finansdepartementet. Han sa, World Economic Forum, ja, känner man kanske, jag vet inte. Ja, hur som helst i alla fall. Det borde han ju känna till eftersom hans chef då, Magdalena för detta då, chef för det. Hon var ju faktiskt ordförande i någonting som var väldigt knutet till det här va. Och där nere finns det ju en gubbe som heter Klaus Schwab. Den har du säkert läst om på nätet. Mm. Han ser ut som han borde, som att han jobbade för SS faktiskt. För 100 år sedan så var han med i de styrkorna. Han ser, alltså han bryter på tyska, han är 85 år och har en framtoning som man blir faktiskt skit i byx, som det heter. Alltså när han pratar, då blir man lite smårädd.
Och han har ju skrivit en bok där, The Great Reset. Och han pratar om det fortfarande hela tiden. Att det är det som vi håller på att jobba med just nu. The Great Reset. Och har du en aning om vad han menar med det? Vet du vad det där Great Resetet är för någonting? För jag har ingen aning. Nej. Men vem vet det? För hela riksdagen, inte hela riksdagen, men regeringen. Där är ju flera stycken som har varit där nere. Och det här är ju jättestort. Så att det borde de ju prata med alla om så att alla vet det. Men du vet ingenting om det. Nej. Nej. Men du har läst om det? Det måste du ha läst. Jag tittar på det här lite snabbt nu. Ja. Vad säger du om det? Du vet, deras senaste film från World Economic Forum. Där står det en kille med en cykel på framsidan där, så här, liksom i filmen. Då, så här. Han ser skitlycklig ut, va? Och det är bra. Men det står så här, i framtiden kommer du inte äga någonting, men du kommer vara lycklig ändå. Och det frågar ju också Finansdepartementet om vad de tyckte om det, och de visste inte någonting heller. Då tänkte jag att det är rätt stort, va, att man inte kommer äga någonting. Det är väl jättestort. Det är liksom typ mer än 80% skatt. Nu snackar jag om 100% skatt. Vad tror du om det? Jag tror det finns det här. Jag har ingen åsikt om. Nej, det vill man inte ha. Men det verkar, jag har åsikten. Vad var din direkta fråga? Ja, vad kan vara de menar med det? Liksom, det måste ju vara stort. Alltså, hela regeringsbyggnaden borde ju fundera över det. Jag förstår att du inte vet, och jag vet ju inte heller, va. Jag borde ju veta, för jag sitter kanske mitt i den här resetten, så jag borde ju kanske veta. Men jag förstår ju i alla fall att det är ju inte det han menar, ju inte det att ni kommer vinna på travet allihopa och ni kommer fundera över det, utan ni kommer inte äga någonting. Och de visar också verkligen med stora diagram på World Economic Forum hur vi inte kommer äga ett skit alltså i framtiden. Och då tänker jag så här, är det någonting som är det demokratiskt ställe det här som vi, folket, har valt, och att de ska finnas till överhuvudtaget? Är det någonting vi har bett om liksom? Det är det jag tänkte så här mest, men det kan du fråga om. Kan du fråga dem om det? Du kan till och med, jag noterar det. Ja, det tycker jag låter som en jävla höjdare idé. Nu ska vi se, då är vi faktiskt i stort sett nästan färdiga här. För att, alltså du är fantastisk, måste jag säga. Om du har otur så ringer jag igen någon gång. Det är så. Ja, men jag hoppas att jag kunde bidra klarheten lite av vad som gäller i alla fall. Ja, du bildar klarhet. Från och med idag så är det nya restriktioner som gäller. Ja. Och fortsatta uppmaningar om att se om sin hälsa, vaccinera sig, hålla avstånd och vara försiktig med sig själv och de omkring sig. Men det här med att vaccinera sig till exempel, det säger ju regeringen hela tiden när man ska göra. Mm. Är det någon som tar ansvar när det går till helvete för folk? För det gör ju det. Jag har ju folk som har dött faktiskt. De tog sprutan, sen dog de dagen efter. Men då räknas de räknas ju som ovaccinerade 3 veckor efteråt. Så det räknas ju inte som att de dog av sprutan. Men de tog sprutan och dog. Och jag har haft polare som har tagit sprutan och fått blodproppar. Och det är inte vanliga blodproppar, utan hela kroppen är full med blodproppar. Och då frågar man sig, tar regeringen, som då säger, Magdalena Andersson sa ju så här, de här, vad sa hon, nålarna ska inte ligga, just det, hon såg skitarg ut faktiskt, och sa hon så här, nålarna ska inte ligga på regionernas lager, nålarna ska in i armen, och så gjorde hon så här. Och då tänkte jag, nålarna ska in i armen, det är ungefär som att ställa upp dem där borta och skjuta dem. Alltså jag kände mig nästan påhoppad, eller jag kände mig påhoppad. Vadå nålarna ska in i min arm? Hon kan fara och flyga, den här tanten. Så att det här gör ju att folk polariserar sig. För att när de hör henne säga den här aggressiva ramsan, nålarna ska inte ligga på lagren i regionerna, utan de ska in i Sveriges folkets armar. Så här, va? Då blir ju många, de blir ju sådana då och tycker att de ska in i armarna på allihopa. Varför har du inte tagit det här vaccinet? Jag har ju tagit 3 sprutor. Ja, och så kan de fortfarande få corona och dö. Men alltså den här... Det känns inte trevligt här ute längre. Och det känns som att jag brydde mig inte så mycket om de här killarna som satt förut. Jag menar Göran Persson, en stor tjockis där, va, som satt och gjorde egna prylar. Och man tyckte, ja, det får han göra, va, det är lugnt. Vad tjänar han? Massa pengar. Ja, skitsamma, jag orkar inte tänka på det. Samma sak med Ingvar Carlsson och alla de här. Man brydde sig inte. Men det som händer idag, det är att folk är så rädda, va.
Hälften av befolkningen är så rädda så att de mår psykiskt skitdåligt och en del klättrar upp i lampan, i lampkronan i taket och hänger sig, va. Medan andra tappar helt förtroendet för allt vad regering och riksdag heter. Alltså de tappar ju folket på det här sättet. Det här, jag förstår inte ens hur de kan tänka på att bli omtyckta igen. Jag kommer aldrig att förlita mig någonsin på varken regering eller riksdag efter det här. Och det här är ju någonting som är fruktansvärt hemskt när man inte litar på sina ledare. Vem ska man lita på då? Förstår jag menar? Det blir lite konstigt. Och just det här med att de själva inte pålästa, att liksom ringer in och pratar med Finansdepartementet. Jag förstår att du kanske inte vet det. Du är kommunikatör och sitter mitt emellan och ska bolla, har du, va? Du är lite grann som en revisor, va? typ känns det som. Men när man ringer direkt till pojkarna som sitter direkt under Micke Damberg då, som helt plötsligt blir finans... han blir ju finans... på en gång. Han var ju något annat innan, precis. Och jag förstår inte heller hur de tror att folk ska få... Det är lite grann som att ena dagen flyger piloten och nästa dag flyger flygvärdinnan. Hon kör planet och nästa gång kör någon ifrån passagerarlistan som en socialdemokrat bara. Som var schysst sosse och då fick han styra planet en dag. De har ju liksom ingen koll på de här alltså ministerposterna är ju det känns nästan som de delar ut det via att de spelar tärning på morgonen liksom. Nu är det dags för dig Damberg, Micke Damberg, nu får du vara finansdepartementsgubbe här, vet du. Nu blir det jättebra. Kan du bli finansminister? Ja, vad kul, säger han då. Vad kul, det har aldrig varit förut. Vad kul, nu ska jag leda folket. Men det känns som att han leder Sverige rakt åt helvete faktiskt. Så jag vet inte riktigt hur man... Jag vet inte hur vi ska komma ur det här. Jag personligen skulle vilja ha folkomröstningar så fort som möjligt. Och det kanske inte blir bättre rakt av. För folk är ju skrämda och mår dåligt som fan, va. Men det kan ju inte bli sämre. För just nu är det faktiskt så att Sverige är förlorat i folksjälen, va. Och då vet jag inte om det kan bli sämre än att man förlorar sig själv i själva själen. Det här hoppet, man tror på framtiden eller man tänker så här, ska de fortsätta att leda Sverige? Jag menar, det kommer ju sluta med total kaos alltså. Nu är det ju riksdagsval redan i september. Ja, det är ju tur det. Coronakommissionen kommer med sina utlåtanden. Mm. Så att det kommer ju finnas möjlighet att visa sin... Ja, men det blir ju ingen skillnad. Alltså, sin vilja i ett val. Du vet att jag gillar ju inte till exempel säger så här, jag gillar ju varken den ena eller den andra. Jag måste tyvärr gå vidare. Men sista grejen barn. Det här är inte någon fråga, det här är bara liksom påstående mer eller mindre. Men jag gillade ju ingen av de här gubbarna innan heller som har varit. Så Stefan Löfven och sådär, det är ingen större skillnad på Magdalena Andersson och honom och de andra innan heller. Men det jag menar är, vad har vi för alternativ? Vi har den där lilla Ulf Kristersson och det är ju en riktig liten räv. Och är det så att någon annans parti skulle hota de här två stora partierna, ja då fixar man lite grann med den här valgrejen. Det gjorde de vid sista valet. Då stannade ju hela den här valmaskinen som är en dator. Och enligt experterna så stängdes den av och sen sattes på igen. De sa ju ut att den stannade, den liksom fick ett break liksom, så den stannade, va? Men så var det inte. Den stängdes av och sen sattes den på och då är det nya siffror. Så de här med valen, vet du, det vet jag fan om jag vågar lita på. Men då vet du, så här, då ska du hälsa dem i alla fall att det finns ett nytt parti. Det är det jag menar. Sen kan du hämta barnen och grejer. Sen, okay. Sen när du googlar, det finns ett nytt parti som du måste googla på. Jätteviktigt. Och de heter knapptryckarna.se. Och du kommer googla på det, okay. För du kommer komma ihåg det. Och de har bara som vad ska man säga, som mål att vi ska få folkomröstningar på alla stora frågor. För det kan inte bli sämre än vad det är idag. Gör det då? Kommer du ihåg det? Jag ska absolut kolla det. Underbart, jag gillar dig. Hör du, vi kanske hörs igen. Hälsa barnen. Hälsa barnen. Ha det fint. Hej på dig. Hej. Ja, det var väl fantastiskt, va? Träffa en sån fantastisk sanningssägare som heter True Edson. Alltså true, det är sanning. Och ed, det är ju att man går lite med ed på sanningen då. Och så heter hon det. True Edson. Hon ska få ett stort A i min lilla lista här. Ska vi se, ska jag skriva också att jag pratat med henne idag. Jag har ett litet Excelblad där jag skriver när jag pratar med folk och vad jag pratade om. Skriver jag, hon var dunder. Dunder. Bra och lyssnade.
och ska framföra mina tankar. Om hon gör det eller inte, det vet jag inte. Ja, spelar det någon större roll? De lyssnar ändå inte på vad folket säger. De har ju fått hybris, va? Hela högen där uppe. Det är ju liksom, det är ju en sinnessjukdom på hög nivå liksom, när man någonstans tror sig företräda alla och så står alla nedanför och bara avgå. Nu är det inte alla som tycker det i och för sig, för en del är så lurade. Det måste jag lura det. Nej, jag säger fel. Jag sa fel. Fy mig. Lurade. Ja, både och. Skrämda. Och de läser liksom inte statistik. Det är en jättebra grej att läsa. Även om statistik är en förbannad lögn oftast. Va? Man ska ju oftast titta på vem som lämnar ut statistiken. Va? Men ja, så är det. Så att... ja, de är skrämda. Jag är väl också skrämd lite grann. Det är därför jag sitter här och ringer. Jag kanske är lite smårädd, va? Är det? Men vad är jag rädd för? Jag är rädd för att jag har rätt. Jag är rädd för att saker och ting kommer eskalera och bli ännu sämre faktiskt. Men det som är bra i det här med att det blir sämre, det är att fler och fler vaknar upp. Och skrämseln kan ibland bli så att man blir skrämd för mycket. Man säger att hajen kommer, sa jag fel då. Vargen kommer, säger man hela tiden. Och folk blir ju rädda då hela tiden. Men till slut så tröttnar man när det inte kommer någon varg. Jag menar, det har inte dött fler i alla fall de senaste 20 åren. 2020 var det så. Det var alltså underdödlighet. Även om de säger att det dog fler i antal, för det gjorde det. Men inte per tusen. Och det är väl ändå det som måste vara det viktigaste, va? Det kan ju inte vara så att antalet bara, för då kan man ju slå ihop Norge och Danmark och Finland och säga att det är ett land helt plötsligt. Och säger man, oj, 4 gånger så mycket nu som har dött. Nej, men så är det inte. Det är liksom, statistik kan man läsa på olika sätt. Grundstatistiken är svår att mygla med. Det är hur man tolkar statistiken och hur man sen lägger ut den tolkade varianten. Liksom. Det är då det kan bli knas på linan, om man säger så. 2021 dog det också mindre folk än i genomsnitt de senaste 20 åren. Nu har inte jag fått det direkt från Statistiska centralbyrån. Kanske man skulle ringa och fråga dem egentligen. Men det gör inte jag idag, för att jag bestämmer för att den här ringningen ska inte överträffa en timme. Och det är precis vad som har gått om 4 minuter. Eller rättare sagt om 3 minuter. Statistiskt sett. Så jag kommer att avsluta den här sändningen nu, tänkte jag. Med att spela den här fantastiska låten som Mattias Hultman har gjort, va? Jag har inga bilder med den här gången. Jag har inga konstigheter med den här gången. Det här är den renaste sändningen jag någonsin har gjort. Och jag kommer behålla mig själv i bild också. Och så spelar vi låten. För jag tycker verkligen att han har gjort ett stort jobb. Alltså jag tycker det. Jag är helt imponerad. Ska vi se om jag får till det här med lite volym här. Ska vi se var den ligger någonstans. Jag tror den ligger här någonstans. Mattias Hultmans låt som heter They Rule With Fear. Och det måste jag ju säga. Det har de lyckats med. Så om det är någonting de har lyckats med, det är att styra oss med rädsla. Det är rätt fränt, va? Eller hur? Då har de lyckats med någonting i alla fall. Här kommer låten. Ska vi se om jag gör rätt nu då. Tror jag. Where is the music? Where is the dance? Where is the laughter? We gotta take the chance to live as free people, not in a prison cell. Took away our freedom, and then they gave us hell. Gotta break out from here. Gotta move away from here. They rule with fear.
Why so many lies? Lonely and empty. Somehow time flies. Watch it unfold. Wipe the mud off of your face. Low down and dirty. This is all a disgrace. Gotta break out from here. Gotta move away from here. They rule with fear. Let's take to the street. Let's live our lives. There's no new normal. Just a pack of lies. Who are you to tell me how to live? You got your lockdown, I got my free will. Now is not the time. Hanging on the fence. You and I, we got to say how this will end. Gotta break out from here. Gotta move.